Min bror sitter på fullt med stick som en kaktus. Kokainet här väcker upp dig som en kall dusch. Till 24 mannen inte som en nattbuss. Fett stark cash, du kan åka på en halv fluss. Aina skicka agent om tro James Bond. Man är obsen, har mens, de behöver tampong. Och det är ingen abonnent om du råkar vara broke. Oj, det luktar bränt, vem blev smog. Andas lite grann, tar din luft som en ballong. Man är som en sportman, kokainet den är strong. Bara kontant, ingen swish eller sånt. Lite inte på någon bank, docka i en skokartong. Jag hade på mig bandana, black hoodie. Min bror är tusen gubbe, inte undring. Du blir lämnad med ett hål som en donut. Ugly money med mina fucking pengar, de fick en glow up.